Välkomna till ett veckomagasin som tar ett rejält, ska vi kalla det för, moraliskt grepp. Det kommer nämligen att handla om skattemoral i stort och smått. Näringslivet är i blåsväder på flera fronter, får man väl säga. Riskkapitalisterna har ju varit ifrågasatta länge. De skeppar pengar till Cayman Islands. De borde inte få driva välfärdsföretag och allt detta. Vi ser revisorer som kraftigt utnyttjar de möjligheter som var tänkta för entreprenörer, som var tänkta för att stimulera nyanställningar. Istället tar de ut kanske löner på ett par hundratusen och utdelningar lågbeskattade på kanske 10 miljoner. Vi ser ett aktuellt exempel med Investor, Wallenbergarnas investmentbolag, som har fått rejält på skallen för att man använder så kallade räntesnurror, internlån med höga räntor för att trolla bort vinsten. Vi har för detta syfte då bjudit in två som vi tycker lämpliga herrar, Carl Bennett och Sven Hagström. Mycket välkomna hit. Tack. Skälet till att ni är här, det är ju att ni dels har en hyggligt hög svansföring när det gäller moralfrågor i näringslivet, dels är samhällsintresserade i största allmänhet och dels är debattglada. Vi förutsätter allt detta, och Carl, det gör vi väl rätt i? Det får vi se efter programmet. Ja, nu ska du inte vara försiktig. Vad associerar ni till när jag säger skattemoral? Sven. Alltså, förut heter det ju näringsliv och samhälle. Det sa en del hur man såg på oss i näringslivet. Mm. Men vi är ju i högsta grad en del av samhället. Mm. Och skattemoral, alltså, det är det jag tycker är väldigt olyckligt. För moral är ju faktiskt lite dagsfärskt. Mm. Vad som är moral ena dagen kan vara djup omoral nästa dag. Mm. Och det är därför att allt det här går tillbaka till att regelverket inte har varit speciellt tydligt. Och där sitter då Rune Andersson och tittar på hela skattesidan för näringslivet. Men om jag ska låna ut pengar till mitt bolag, då kan jag låna ut för 1%, möjligtvis 2%. Men skattesnörerna, då ligger man på 15%. Och där känner jag som en småföretagare som är djupt orättvist. Mm. Så vi kan väl komma tillbaka till de här. Jag kallar gärna det omoraliskt för 15% och djupt moraliskt för 1%. Mm. Det är en lovande start. Vad säger du, Carl? Dels det här med skattemoral i största allmänhet, men har jag rätt i beskrivningen att näringslivet faktiskt är lite ansatt på en del fronter? Från riskkapitalister till Investor till det sätt på vilket man utnyttjar vissa möjligheter. Jag tycker att man får skilja på det här. Grunden måste vara lagar och förordningar som man har att följa. Och det andra är ju att man måste skilja på de bolag som liksom optimerar sin kostnad, har verksamhet över hela världen, har olika typer av ägare och därför har ett ansvar mot flera parter. Mm. Och sen sista, man måste ha gott omdöme. Och om vi börjar med det första så är det ju så att de här räntesnurrorna, för att komma till klarhet med dem, så håller jag fullständigt med om att det är inte bra att det är som det är för närvarande och att man skattar hem i ett skatteparadis och tar kostnaden i ett land där man har full verksamhet. Men då måste man börja med att rätta lagarna och reglerna, för annars kan man liksom inte kritisera det. Är det ett hål där så får det rättas till. Det måste vara basen. Mm. Menar du att man inte på moraliska grunder kan kritisera ett skattebeteende? Inte, är det vad du säger? Jag menar att du har att följa lagarna. Och när du gör det, menar jag att då gör du rätt. Är det liksom tveksamheter kring detta, då ska lagarna förändras. Och det gör de ju nu och håller på att få ett helt annat utseende. Avdragsrätten kommer att kopplas till vinsten eller till egna kapitalet eller kommer att bli ett schablonavdrag. Det tycker jag är det rätta. Du kan inte säga att jag tycker det är dålig moral eller att jag tycker liksom att något annat är bättre. Ja, men håller du med om det, Sven? Att det är lagarna som gäller. Finns det inte ett moraliskt utrymme vid sidan om lagar och regler? Jo, men det är det som är så förskräckligt. Men vad har vi lagboken till? Ska vi slänga den över bord bara? Men det här är fega politiker som gör det till moral. Utan med lagen är ju en återspegling av vad rättsuppfattningen i samhället. Och därför kan man inte sätta sig över lagarna och säga att det är omoraliskt det ena och det moraliskt det andra. Så du menar att det som vi tycker att moralen idag borde ta hand om, det borde täckas in av lagar och regler? Ja, det här, du har ett ansvar för dina aktieägare. Vi har inga sådana här konstigheter, så att jag pratar verkligen inte i egen sak. Mm. Men det är bara att inte släppa benen efter sig, utan man ser det här, sätta igång utredningar och komma till skott med en ny lagstiftning. Mm. Då får du inte peka ut folk av moraliska skäl, för det tycker jag faktiskt är djupt omoraliskt. Är skatteplanering, Carl, en skyldighet gentemot ägarna?
Ska man betala så lite som man möjligtvis kan? Ja, men man ska inte utnyttja saker på ett omdömeslöst sätt. Och då menar jag att om man liksom tar och lastar ett bolag fullt med skulder och maximerar räntorna i det landet och sen så lägger man liksom vinstuttaget i ett skatteparadis där det är noll skatt, då tycker jag inte att man hanterar lagen korrekt. Mm. Men däremot så har man att behandla skatt som en kostnad och tänka på sin struktur och sina olika ägare och handha det enligt de lagar och förordningar som gäller. Du kan ta ett exempel. Det är inte okej att till exempel se till att man kallar sig riskkapital, så tar riskkapitalist och så tar risken, den tar bankerna, vinsten, den tar man själv. Det vill säga när bolaget går åt helvete så sätter man det i konkurs. När det går bra så tar man ut vinsterna i ett skatteparadis. Mm. Jag vill påstå... Du vill brännmärka det beteendet? Det beteendet tycker jag inte är okej. Det tycker jag saknar omdöme. Mm. Däremot så att man behandlar skatten som en kostnad och lever efter de lagar och förordningar som gäller, det tycker jag är okej. Om man nu tar begreppet skatteplanering, finns det då skatteplanering som är rimlig och okej, och finns det skatteplanering som är direkt omoralisk och skadlig? Jag gav dig ett exempel här. Det tycker jag inte är okej att handha det på det viset. Håller du med om det, Sven, att det, skatteplanering är okej, men det gäller att hitta en rimlig nivå där det är okej, så att säga? Rimlig omoralisk skatteplanering, det menar du? Nej. Ja, eller, det får låta som det. Antingen så tycker man att all skatteplanering är omoralisk eller inte. Ja, men det här som har hänt med revisionsfirma och annat. Men här om vi ska ge optioner till våra anställda, då ska vi ha intyg och 50-11 olika saker för att det verkligen ska gå igenom skattemyndigheterna och vara på rätt sida med marginal. Och sen ser man våra rådgivare. De kan köpa en aktie för 1000 kronor, så ger en utdelning på 10 000 kronor och säger att den är värd 1000 kronor. Och det med... Det är det som är fullständigt orimligt, och måste regeringen och de ansvariga politikerna gå in och stoppa det om de tycker att det är fel. Men de ska inte komma med moraliska pekpinnar att så här ser skattelagen ut, men det får inte ni följa för vi tycker att ni ska göra någonting annat. Tycker ni att ni har kollegor i svensk näringsliv som faktiskt skadar näringslivet i stort genom sitt skattebeteende? Vi kan ta ett exempel. Mm. Om nu inte de här vårdbolagen hade lagt sina moderbolag eller sitt ägande i skatteparadisen, då hade de ju fått en helt annan saying när det gäller vårdsidan i Sverige. För där görs väldigt mycket bra jobb. Mm. Och nu kommer inte det alls i fokus. Mm. Därför man bara tittar på hur ser deras skattebetalande ut, hur ser ägarstrukturen ut. Så allt det fina de gör kommer i en helt annan dager. Det kallar jag liksom för dåligt omdöme. För då det är väl utomordentligt oskickligt egentligen. Därför att de skälper ju affärsidén för sig själva. Är det girigheten, Sven, som de inte kan stå emot? Ja, det, du får kalla det vad du vill. Men ja, det är ett bra ord, för det vet alla vad det står för. Samtidigt ser det här med, om du har vård och skola, du sen pratar om det. Det är också det att beställaren har ju varit väldigt slarvig. Köper jag en Volvo med 3 hjul, då lämnar jag tillbaka den och får ett 4:e hjul. Va? Men gör jag en dåligt jobb inom skola och vård, det händer ingenting. För att du har inte fått de ramarna som man ska ju se upp avtalet då. Mm. Och istället för att med eviga Uppdrag granskning och allt vad det var, som pekar på enormt uppenbara felaktigheter. För det sköter sig inte självt, utan det måste vara en duktig beställare om det håller på i sitter i landstinget. Och det är det man inte har varit. Man har trott att man har varit enormt dogmatisk. Man har svängt från ena vänstermodellen till en högermodell som inte fungerar av sig självt. Utan det måste sätta krav. Mm. Har ni läst... Och då har skattesidan kommit. Det är bräckjärnet för att komma åt det här. Mm. Har ni läst de här artiklarna nu om Investor och deras helägda bolag och räntesnurror och faktiskt en obefintlig skatt? Är det ett utslag av dåligt omdöme? Jag vill inte uttala mig det, för jag har läst det med mycket... Mycket snabbt. Alltså jag vet inte. Nej. Och jag är ingen domstol. Men det vi pratar om nu. Jag säger inte det att ni ska ganska allmänna omdömen hur det borde se ut. Va? Mm.
Samtidigt så kan jag ju då hävda att näringslivet ibland är väldigt dåligt just på självsanering. Att det är ganska mesigt gentemot andra. Att man inte slår näven i bordet och säger fan, ni förstör faktiskt för oss andra. Skärp er nu. Det är rätt sällan man hör det. Det är inte bara att näringslivet utan det regeringen har förstört för sig själv. Jag är borgerlig. Jag vet inte var du står någonstans, men jag tror inte att du är borgerlig. Men så att det här håller man på att förlora ett val för att man inte har skött det här. Mm. Utan har man låtit det här, så det här de för svenska folk viktigaste frågorna har man slirat på och håller på att förlora ett val på det. Så det blir ett mycket högt politiskt pris. Carl, tror du att socialdemokratin skulle faktiskt ge näringslivet lite annorlunda spelregler? Jag ska svara på din första fråga, nämligen Investor. Mm. Investor är ett bolag som gör mycket bra för Sverige. Mm. Normalt sett så betalar Investors bolag skatt som alla vi andra. Mm. Så att det tycker jag man ser, den generellt kan man säga. Sen deras, jag menar det här vårdbolaget då som har sin grund. Det är ett misstag, för nu kommer det fina arbetet inte i rätt tänker på Mölnlycke? Eller? Nej, jag tänker på inte på Mölnlycke, för det tror jag nog har sin men de hade ett annat vårdbolag där de hade en skattestruktur som inte var optimal. Jag tror det var väl tillsammans med private equity kanske. Mm. Optimal var den säkert. Ja, optimal var den säkert. Mm. Men i alla fall, Investor generellt, en god skattebetalare. Jag bara säger, de här konstruktionerna med en del vårdbolag tar undan det goda och håller, istället för att patienterna får behandling, vi får kortare vårdköer, så pratar vi skattefrågor som tenderar att bli populistiskt. Mm. Och om sen kommer tillbaka till Socialdemokraterna och borgerligheten. Jag tror både borgerligheten och Socialdemokraterna har att arbeta med skattefrågan. Socialdemokraterna hade ju tidigare makten och här har ju funnits underlag för räntesnurr. Nu har borgerligheten haft och hittills inte täppt till det, men är på väg att komma fram med förslag här. Va? Mm. Så att båda har ju öppnat för dessa möjligheter. Och jag vill påstå att det viktiga är att det blir något gjort på det här området. Mm. När vi pratar om marknadskrafterna, då i den världen ingår även politikerna. Mm. Så att när politikerna får, som har ägt den här frågan, kommer att få betala ett högt pris. Hur skulle ni beskriva en rättvis skatt? En rättvis skatt, det är ju hur den upplevs utav skattebetalarna. Det vill säga att jag tycker många, vi kan ju titta, det finns många goda skattebetalare i svensk näringsliv och i svenska samhället och som tar ansvar för väldigt mycket gemensamma saker. Så att jag tror nog att om du synar det här så kommer du uppleva att det generella är att det finns goda medborgare även inom de som har att ta hand om stora summor på olika sätt. Så att en god skattebetalare är en som är med och delar ansvaret och liksom ser till att man har en fördelning som upplevs meningsfull av stora delar av svenska folket. Och för den enskilde så känner man ju, får man tjänster så upplever man ju det meningsfullt att betala skatt. Det är många bra tjänster som vi får, så det är ingen som tycker de är fel. Sven, vi har ju två förhållanden för ett stort bolag idag som är ganska oförenliga. Det ena är att en hård global konkurrens, det är stenhård avkastningskrav från ägare. Och det andra är krav på att vara en god samhällsmedborgare, CSR-diskussionerna, hållbarhet, allt detta. Är de här bägge världarna så att säga svåra att förena? Jag tror inte det, för att du har ju kunder också. Och kunderna ställer ju krav på det här. Se på de här kaninerna som dök upp här i hatten igår. Mm. Det har ju blivit en jättegrej på sociala medier. Mm. Och de som säljer... Och stoppade import från många klädkedjor. Ja, just det. Mm. Så det gick ju med på några timmar så var det här på allas agenda. Mm. Och därför menar jag att i dagens samhälle när det här går med blixtens fart så är det väldigt höga priser man får betala om man ställer till det för sig. Mm. Så att det finns, och jag har pratat tidigare om skampålet, men skampålet tror jag att det är det mest effektiva straff du kan ha i dagens samhälle. För skampålen, det är 9 miljoner som tittar på vem som står vid skampålen. Mm. Och det känns. Det är inte så kul tror jag. Och det borde ju en del ha tänkt på innan kan man ju tycka, när man ser lite oskickligt också, beteende. Som man tar varning av andra. Ja. Jag ska träffa Börje Ekholm, Investors vd, om en liten stund. Har ni någon fråga att skicka med till honom? Kan jag ställa samma fråga till honom som jag ställt till oss? Det kan jag göra.
Ja, och där har vi först i hand. Du har inte kunnat hitta någonting hos mig. Vi är inte så internationella, vi har inte de möjligheterna. Så det är lätt att sitta här och sätta sig till doms över andra när man inte själv ens har chansen. Har ni själva faktiskt betett er skattemässigt på ett sätt som ni i efterhand kan tycka att det där var på gränsen, det borde jag inte ha gjort? Ja. Handen på hjärtat. Ja. Absolut. Jag använde mig av det så kallade flygplansleasing och skatteplanerade på det viset för 10-15 år sedan. Ja, det där kommer jag ihåg, just det begreppet. Ja, och jag ångrar det väldigt mycket efteråt. Alltså det kändes tveksamt när beslutet togs. Och först så fungerade och sen fungerade det inte, men det kändes aldrig bra. Och i efterhand så ångrar jag det. Dels för att det hade inte med verksamheten att göra. Nej. Så att jag optimerade det där på fel sätt. Mm. Och det kommer du inte göra igen på det sättet. Vad säger du, Sven? Nej, faktiskt inte. Du får nog leta. Alltså, nu börjar vi visa att vi ser hur Karl det här är, det trovärdigt. Jo, men alltså det här korrektivet, alltså du har... Det är 70 år, jag har varit känd finansman i 20 år. Jag har aldrig gjort något som är på gränsen. Jo, det är klart jag har gjort någonting, men det har inte varit någon större betydelse. Men jag skulle inte ställa upp i det här programmet om du sen går hem och tittar vad fan han ställt till där. Mm. Och sen ska man komma tillbaka med skammens rådna på kinderna. Du behöver inte ens sminka mig då. Jag tycker det är väldigt viktigt. Alltså, ska man vara en samhällsdebattör så måste det ha någorlunda torrt. Frågor om det som ligger utanför lagar och regler, nämligen moral och etiskt beteende. Och detta är ju hur intressant som möjligt och finns ju på samhällets samtliga områden. Karl och Sven, tack för att ni kom hit och snackade om detta. Och vi återkommer på det här temat, det kan jag garantera. Ses inom kort. Tack ska ni ha. Ja, nu så sitter vi på Investors huvudkontor på Arsenalsgatan här i Stockholm. Vi ska prata med Börje Ekholm, verkställande direktören. Och Investor är ju en firma då, Börje, som har blivit väldigt illa åtgångna senaste veckan i Svenska Dagbladet. Investor snurrar bort skattemiljoner och vad gör ni här? Jo, ni har förvandlat Blasieholmen till ert eget skatteparadis. En rejäl käftsmäll. Är det befogat eller är det ett jäkla sätt? Det är ju så här att investmentbolag har en egen typ av skattesituation som innebär att vi, om vi delar vidare utdelningar vi tar emot, så är vi skattebefriade. Det gör ju, och det har lagstiftaren valt att göra så för att vi ska slippa vara trippelbeskattade på utdelningar. Därför att era pengar är redan beskattade någon annanstans. Exakt. Mm. Så därför ser vår skattesits lite annorlunda ut och är svår att jämföra med andra. Kärnan i den här kritiken är ju att ni hel- eller deläger andra bolag som egentligen varken har betalat skatt eller har använt sig av den här kontroversiella räntesnurremetoden. Det vill säga man har internlån med väldigt höga räntor och så trollar man med hjälp av dem bort faktiskt vinsten och därmed också vinstskatten. Vad säger du om den principiella kritiken? Vi kan gå igenom, det är några faktauppgifter där i som jag tycker man kan ställa till rätta och... Mm. Bland annat i Gambro, där har vi inte använt aktie eller lån från aktieägare. Mm. Skälet till att de inte har betalat någon skatt är att de helt enkelt inte haft några vinster. Så då blir det ganska låg skattebelastning. Mm. I de andra fallen så har vi ju egentligen rent svenska strukturer. Som innebär att det är svenska aktiebolag som lånar ut till de här industribolagen. Mm. Och skälet till att vi använder det är faktiskt att investmentbolag, vi kan inte ge ut aktier själva, utan vi måste låna upp pengarna själva. Mm. Så det är helt enkelt rationellare för oss att låna upp pengarna i moderbolaget och sen låna ut dem till våra dotterbolag än att låna upp dem direkt ner i dotterbolagen. Mm. En del av kritiken, eller väldigt mycket, bygger ju på att räntorna är extremt höga, för att inte säga löjligt höga, av det skälet att man då kan trolla bort vinstskatten. Ja, till att börja med kan man inte trolla bort vinsten, för att eftersom vi lånar utifrån ett svenskt bolag så blir det skattepliktig intäkt i det bolaget. Mm. Så ger det ett avdrag där nere. Det är den ena delen. Så att det trollar inte bort någonting. Sen är det väldigt viktigt att förstå att vi måste prissätta lånen på marknadsmässiga villkor. Mm. Vi får inte underprissätta lånen, för då får vi ger vi koncernbidrag och det får vi inte göra som investmentbolag. Så vi måste ha marknadsmässig ränta. Mm. Och det kritikerna här hävdar, Börje, det är att det är inte marknadsmässig ränta utan det är en överprisad ränta. Ja, i flera fall åtminstone. Låt oss titta på hur vi har gjort det då.
Så om vi tar Mölnlycke till exempel, där vi lånar, där bolaget var lånat med externa lån till 9 gånger vinsten. Och sen utöver det så skulle vi skjuta till lån då från aktieägarna. Och då gör vi så att då går vi till 3 banker i det här fallet. Och då får vi ränteuppgifter mellan 13% och 15%. Och vi lägger oss på 13,5%. Och det högsta av dem... Vad säger du? Ni går till en bank? För att få... Ja, vi måste ju marknadsmässigt prissätta de lånen som går internt. Men när var 13-15% en marknadsmässig 2007. Ränta? 2007. Ja, det var ju då de strukturerna lades upp. Så 2007, då lånade bolaget 9 gånger sin vinst externt. Och sen lånar de från ägarna. Mm. Och, då, och det beror ju då på vår egen skattesits. Mm. Och då lånar de och då går vi ut och tar in offerter utifrån. Som då visar i princip 12,95% till 15,2 tror jag det var för att vara exakt. Och då lägger vi lånet på 13,5. Mm. Och då, vi får inte underprissätta det då. Utan då får vi så du menar att det som kallas räntesnurror, då har ni överhuvudtaget inte befattat er med på något sätt? Ja, det som möjligen skulle kunna kallas vara en räntesnurra, då får vi gå tillbaka till Mölnlycke. Och det är när vi köpte ut Morgan Stanley, eller vår partner i Mölnlycke, då fick vi deras upplägg på strukturen. Mm. Då hade den ett utlandslån som gick till Luxemburg. Så då blir det, alltså, den ekonomiska effekten ungefär samma som en räntesnurra. Och då sa vi redan när vi tog över det att den här ska vi lägga om till vår svenska struktur. Så redan för ett år sedan. Därför att ni kände att det här är nog lite tveksamt. Ja, vi tycker den är, ja, jag skulle säga, är aggressiv. Den är väl laglig, men den är aggressiv. Mm. Och den tyckte vi att vi inte ville ha. Nej. Och för er räcker det inte med att det är lagligt? Nej, jag brukar säga att lagen sätter den här yttre gränsen. Sen har man någonting innanför det man måste förhålla sig till, och det är för att vara del av samhället. Det är det som bygger varumärke, som bygger legitimitet, och det ligger innanför. Mm. Och det måste man förhålla sig till. Är det svårt att hitta den balansen i en skatteplanering till exempel? Det är ju någonting du försöker hela, du måste hela tiden försöka vara del av samhället. Och lever det försöker vi. Lever ni farligt i den meningen att många förväntar sig något extra av Wallenbergarna? Ni har en särskild position, ni har ögonen på er. Det är ganska tacksamt som svenskan gör här och lossar artilleriet om de tycker att ni missköter er. Ja. Att ni av det skälet måste vara extra försiktiga. Vi brukar ha, i det vi gör, ha en liten säkerhetsmarginal helt enkelt. Mm. Men det var därför vi valde att lägga om det i en svensk struktur också. Så ditt svar på frågan, hur långt kan ett börsbolag gå för att minimera skatten? Vad är det? Ja, man måste förhålla sig till... Dels måste man ju förstå hur börsbolaget ser ut och vilket land det är, vilken jurisdiktion, var finns man. Mm. Men det finns det här yttre kallade lagliga ramverket. Mm. Det sätter de absoluta gränserna. Sen sätts någonting annat innanför och det måste man förhålla sig till. Det måste man förstå och ta ställning till. Och då ser det lite olika ut. Mm. Just som kallade internlån då, eller aktieägarlån, det är ju väldigt vanligt sätt. Mm. Allt ifrån kommuner till de flesta internationella koncerner använder samma sak. Hur mycket skadas näringslivet av att ändå parallellt pågår en rad debatter som handlar mycket om skattemoral? Vi har ju riskkapitalisternas beteende, vi har deras användning av skatteparadis. Och där är ni i allra högsta grad delaktiga i och med kopplingen till EQT som är ett av de största och mest kända. Vi har sett hur revisorer skamlöst utnyttjar 3.12-regler för att maximera utdelning till sig själva på tiotals miljoner och så vidare och så vidare. Det finns ju räntesnurror också, även om ni nu Sverige är fria från det. Men det finns ändå ett mönster där det finns anledning att vara kritisk. Skadar detta er och svensk näringsliv? Ja, på något sätt så är det ju viktigt för oss i näringslivet att ändå förhålla oss till, så att säga, samhället i övrigt. Mm. Och vi måste vara en del av samhället. Vi försöker vara en del av samhället i hur vi utvecklar företag, hur vi investerar i forskning och utveckling. Och hur de drivs. Mm. Och vi kan ju se, våra ägare gör ju det också. Jag menar, var femte utdelningskrona från Investor går faktiskt direkt för att finansiera svensk forskning. Mm. Hur skulle du vilja formulera din egen privata skattemoral? Oh. Ja, jag skattar ju på 2 ställen då. Kan man ju till att börja med säga. Jag skattar i Sverige och sen skattar jag i Nordamerika.
Okej. Vilket är bäst? Ja, det leder i alla fall till någon form av dubbelbeskattning. Det har jag krasst konstaterat. Så jag har högre skatt än vad jag betalar i bara Sverige. Mm. Och jag har högre skatt än vad jag skulle haft i Nordamerika. Så att någonstans så får man någon form av dubbeleffekt på det där. Mm. Så jag försöker nog förhålla mig ganska långt innanför gränsen. Jag kan ju lite fräckt då påstå att du har säkert råd med den dubbelbeskattningen. Ja, jag har faktiskt inte klagat. Så att... Du har inte klagat nu? Nej. Och du tänker inte göra det heller? Nej, jag tänker inte göra det. Ja, men skatt är en del av systemet. Skatt är det som finansierar vår välfärd. Det finansierar skola, finansierar sjukvård, det finansierar åldringsvård, finansierar vägar. Mm. Man måste vara en del av samhället. Mm. Och gå omkring och klaga på den, det tycker inte jag är rättvist mot samhället. Mm. Det var ju som Gustav Douglas sa om då. Klart fan vi ska betala skatt, vi är ju en del av samhället. Ja. Det är en filosofi du delar. Ja, jag tycker den måste känneteckna en själv. För man måste vara med. Och nu har jag råkat få det bra. Så då tycker jag att jag har också varit med och betala. Okej, tack för de klargörandena, Börje Ekholm. Det här var säkert inte sista gången som vi talar om moral. Den moral som går utanför det som lagar och regler stipulerar. Det kan handla om hållbarhet, etik eller just skatter.